När avgjorde du skulle bli chipsförare? För sjöfarskola i Klaksvik och jag toltar bara för jag vet om det var något som är dömde och så får vi göra till skipare här i Klaksvik och det var det. Ja. Det var bara det. Hur reagerar jag liksom vid första där så att du fortalte att du att det blev chipsförare? Vad säger du? Så hur reagerar jag vid första där och liksom ungefär runt om det att du fortalte att du skulle bli chipsförare? Ötligt det var eller halt att det var spännande och ha stolarmar ute och ja. Och hur är familjen? Jo, öste. Det är halt det är nog så. Jag är stolt av mig. Pappan är skipare och bara appan är jamar ösne eller chipsförare. Så det är nog skik. Så kanske några som gick arv. Men nu vet jag att du har en tjej som är maskinmästare och vad säger han till att ha en dam som lär till chipsförare? Jag vet att det är så att evigt ströj mellan chipsförare och maskinmästare om att för det bättre och så. Hur ser du tycker om mellan? Alltså man fär några skott i mitten men det är inte point. Det är ganska näka som han får en karriär via damen som är läste chipsförare. Det är inte det är körst. Men hur ser alltså när man blir chipsförare ja, så kan man förrätta dem till den haxa uppbyggnaden man kan föra till stora skeppen. Kvar för slä skip och allt över utvärda alltså en luxus cruise ship och drömmer om att cykla. Nej, alltså det är vi alla mer fiskeskip i förjon men så antar man har chips för utbyggnaden så har man inte möjligheter och kan för atlases. Men i första omgången så får jag vara här hvis jag får chanser så. Det är alla mig. Alltså nu kan ni bara umynda där mer till stand här uppe i brunnen som det kan skaita och rena geva ordrar och så. Vet du inte snett för det att du är så jävla ung och ikonfolk som kanske ovanligt ska geva ordrar till kanske män som har varit i fiskevän och i det science att det vi är för det är ju löj för det. Jo, jag har inte prövat det än så jag vet inte hur det är men självande råkar vi att det var inte så lätt. Alltså, jag vant inte att det var lätt, men det är björn inte med att jag. Jag har inte det goda ett nu tog i dårta och tusen tack för att du ville komma. Så tack.